Jag pallar inte vara här nu. Jag orkar inte gå omkring som en jävla robot och bara lyssna på vad alla andra säger till mig vad jag ska göra. Förlåt, Agnes. Förlåt. Hugo, är du okej? Idag är det ett år sedan. Jag vet, vi vet alla det. Du måste försöka komma vidare nu och bli dig själv igen. Men titta vem som har vaknat. Var är jag någonstans? Du är på Cirkus Margaux. Vår kära direktör Roger Casall. Det är den bästa far som en familj ska kunna önska sig. Ja, far och far. Ja, men nu. Vår cirkusfamilj skulle inte existera om det inte vore för honom. Han är sin cirkustrogen. Vad heter hon med hästarna? Anna. Hur så? Varför låtsas du som att du inte pratar för? Do you understand what I'm telling you? Nod your head up down. Ah, good. Men hej, Hugo. Hej. Alla på cirkus! Jag skulle verkligen behöva din hjälp. Vet du vad som händer nu då? Nu blir det stryk, ser du! Jag kommer inte vidare. Jag ser henne framför mig hela tiden. Vad hon sucka på varandra? Men du har ingen aning om vad han har varit med om. Du har inte tackat ja till hjälp. Men fan, då gör jag det nu. Ja, tack! Tack ska du ha! Tack! Mina damer och herrar, nu kör vi! Alltså, vad är det här för jävla cirkus? Det är inte ens en cirkus. Det är bara en jävla massa lallare och idioter överallt.